Utanför Kista ligger en övergiven tågstation. Och denna plats sägs vara hemsökt av ett spöktåg vid namn Silverpilen. Enligt legenden är detta det enda tåg som stannar på stationen för att plocka upp döda resenärer. Och om du kliver på tåget så kommer du aldrig tillbaka. Där allesammans, nu befinner vi oss i Kista och jag har fått höra rykten om att man inte kan lita på någon här. Förlåt om vi har tittare som bor här, men vi är ute i en mörk skog här och letar efter en spökstation där Silverpilen sägs stanna. Och med oss har vi ännu en gång Angelica. Hej. Som för första gången faktiskt inte är så modig. Men det är inte spökena som jag är rädd för, men ser ni hur mörkt det är? Man ser ingenting. Och så har vi Linda också. Det påminner faktiskt om vithatten i just The Scariness med att... Bilen på honom, inte tyst! Den kanske är borta när vi kommer tillbaka. Åh, fy fan! Den är dyrare än alla oss tillsammans. Shish! Ska finnas en jävla massa spöken här. Vad hände med tågstationen? De höll på att bygga den. Men sen då... Det blev inget bra. Det blev inget bra för det var spöken där. Vänta, här ska vi, här ska vi, här ska vi. Här ska vi. Nej, du är rapeskog. Rapeskog. Du har mig och John. Alltså du, kolla på Johns armar. Ser du så jävla biffarna? Kommer det någon och raper oss, då tar John ner dem. Men kom ihåg ifall vi går nu så vi hittar bilen sen, okej? Jag kommer inte ihåg. Alltså grejen är, det är nu man ser saker. Man börjar inbilda sig saker. Fy fan. Är det gravar? Nej. Är det gravar? Vi får se om vi inte råkar blända det... tågchaufförerna bara med våra lampor. Alltså Angelica, vi är mitt bland spöken och du bryr dig om tågchaufförerna. Ja. Vi går så nu och så vänster. Pontus, Jontus. Jontus? Shit, har du börjat chippa oss? Åh nej. Är det där The Station? Åh nej, fy fan vad äckligt. Kolla, det här är The Station, vi är rakt ovanpå. Och vi är ganska högljudda, så att om det är bra att vi är högljudda faktiskt, om det är någon vakt, då kommer de säga till oss bara hallå. Alltså, ofta de skulle betala vakter för att vara här. Tillträde förbjudet. Okej, det är ju faktiskt lite svårt att klättra över. Taggtråd och skit. Det ska gå att ta sig in runt omkring. Vi får gå och kolla runt omkring. Kan jag få en lamp? Alltså, jag hatar det här så jävla mycket. Fy fan. Här kan vi gå in lite, ja. Det är det här staketet de snackar om. Här är spökstationen för fan. Usch! Ifall det är någon spök här nu, kan du bara snacka med dem lite grann, John? Försök lugna ner dem. Alltså, nej. Snälla, John. Fy fan. Titta dig in under. Häftigt. Okej, jag kissar nu. Är det någon vakt här? Hallå? Kanske ingen vakt, men det är kanske en jävla massa spök. Alltså Pontus, du får passa dina utfall där du blir rädd så att alla kommer springa dig, för då kan någon göra sig illa. Ja. Bara tänk på det. Okay. Vänta, men tänk om det... Släck lamporna, släck lamporna. Tänk om det är spöktåget. Släck den. Ännu mer om jag hade klättrat över då. Jag blev överkörd ett tåg också. Fan, jag visste inte att det gick tåg. Inte jag heller. Jag trodde det var så dött bara. Stationen är avstängd. Man kan inte kliva av här. Det ska finnas ett tåg. Det är det som är legenden. Det finns ett tåg som stannar här. Och det är Silverpilen. Hur länge har den här stationen bara legat här med tanke på den där mullar var ganska gammal? Jag har ju hört om den där myten, legenden, ganska länge. Men som sagt, vi ska kolla om vi hittar något ställe vi kan klättra upp på. Här är det så kort att man når över med henne. Så nu är frågan vad man gör när man kommer in där. Ja, man kan bara stå där liksom. Ska man bara stå där och bli överkörd ett tåg? Vi vill ju dit bort. Det är inte så bra. Men alltså snälla, kan någon måste stå framför mig. Jag ser ansikten överallt. Jag vet inte, det är min hjärna som spökar. Det är så här, ansikten står och tittar på mig i hörnen och i... Vill du försöka klättra då Pontus så att dina byxor fastnar i det här? Grejen är att jag vill typ inte ens in. Samtidigt som jag vill in så vill jag inte in. Är det bara jag eller känns det som att de försöker säga någonting? Det känns titta, som att... titta! Det är silver på skylten. Men den är inte rasistisk heller för han har vit kropp och svart hand. Uh-huh. Det är bra. Ja, men titta, det är för fan silver. Tänk om det är spökena från silvertorget som bara kommer hit och så bara... Eller som någon som bara haft sprayflaska. Ja, men det är ju lite mer osannolikt, okay, eller hur? Det blir jag svart. Ja, vi går vidare. Vi är hur som helst fakt om någonting händer. Det här var en taggbuske. Ta det lugnt. John! Nej! Lämna mig! Hejdå! Åh nej, vad äckligt. Men det är ju kanske någon som klättrar över här. Ja, antingen det är ett träd som har fallit över. Eller så är det någonting som har försökt ta sig ut. Stängslet inte för att hålla oss ute, det är för att hålla dem inne.
Naturskyddat område vid utsläpp larma. Utsläpp av andar. Utsläpp av andar? Var är någon? Ah, var är John? Var är John? Nu kommer tåg igen. Är det någon som vill gå under dit och titta om det bor någon spöken där under? Du kan... Fy fan. Är det tomt? Jag är nästan tack. Ja, just det. Fy fan. Vi är så rakt under spåret nu, va? Så ett tåg ryms på det här. Det känns ju jättesmalt. Ett tåg till, släck lamporna. Är det sikt eller vad? Vad är det för fel på det här tåget? Ja. Alltså kolla, tåget åker jättelångsamt. Jag inför... Inför vad då? Det här är en stängd. Kolla vad det är. Jag filmar. Ej i trafik. Gör det på allvar. Den sakta faktiskt ner. Är någon på den då? Det vill jag veta. Nej, det är ingen på den. Jesus! Det är inte att den ska stanna här. Ingen påstigning. Det är ju fucking crazy för det. Så allting blixtrar. Det står ingen påstigning på sig där. Ingen påstigning? Holy fuck, min ryggrad just nu. Jag såg ingen. Det var ingen på det där tåget. Angelica, vad är din proffsiga åsikt om det här? Min proffsiga åsikt är att de är på väg tillbaka mot stationen och det sista tåget som har gått, så de gör så när de stänger ner tågen. Och är din icke-professionella åsikt? Att det var stilla bilar. Det är lite... Jag har ingen förklaring till varför den saktade ner. Jag har en förklaring till varför den saktade ner. Den stannade upp för den skulle plocka upp de döda. Vänta, där kan man kanske krypa under. Nog för att om man kryper under där så kommer man rakt på spåret och så blir mos. Det är därför jag vill kolla mer ditåt ifall det går. Här har många folk gått in, kan jag säga. Titta, det här är bästa stället hittills. Parkour. Nu ska vi skrämma skiten utav min brorsa. Vi vill poängtera för att titta att vi hade mer än gärna klättrat över, men det känns som att risken att bli påkörd av ett tåg är 30% och 70% att man inte tar sig tillbaka. Så då blir faktiskt tågöverkörningsprocenten 100%. Ja, det är lite för farligt. Och sen vill jag säga till alla också, även fast det är lite coolt, gå inte hit och ta er in. Det är för att, vad är det värt? Alltså det är ju lika värt att stå här och titta i sådana yes, fall. Det räcker. Vad säger du? Ett djur? Jag ser för fan inte, jag har bara... Ser du? Åh fy! Ja, men det är en människa, det är en hund, fy fan. Jag blev fan lite nervös. Hej. Nej. Det är bara kollar. Ja, de har varit lite oroliga. Ja, du såg läskigt när du kom där. Du såg hunden. Du kan ta ner den där. Okej, så det var just en vakt som stannade oss, som hade chefens alltså hund, polishund med sig. Och vi bara, please, don't take us down, don't take us to the jail. Då tror vi att John med oss, han är så jävla biff. Och tur att den där polisen var så himla snäll. Väldigt oväntat chill, jag trodde han skulle minst ta typ lägg av oss eller någonting. Eller, min första tanke var att han skulle ta min kamera. Och då kan jag säga att jag hade tagit hunden. Den här platsen får en etta av mig. Inte för att det var läskigt på grund av andar eller spöken, utan för att det var farliga tåg där. 3. Men för mig var det mest att gå genom skogen. Så här, rape-skogen tyckte jag var läskigt. Men du hade ju för fan det där! Men ändå, om han blir dödad, vad vi gör då? Fast jag blir dödad. Ja, tänk om du blir dödad. Av mig får en typ en 2. Dels för att det var läskigt att gå där det var mörkt. Och för att vi mötte en vakt och då blev jag jävligt nervös. Den här platsen får 3, nej den får 4 av 10 faktiskt. Det var inte så mycket spöksightings, men nej fan, vi höjer den till 5 faktiskt. Och nu kom jag in på din skräckskala och förstör den, för att jag skulle vilja uppa min skräckskala. Du kan ju inte ändra din skräckskala. Kolla, nu ändrar jag på det. Bing! 2. Den får faktiskt en 2 av mig, för att det var faktiskt lite läskig atmosfär. Du hade inte velat gå där själv, va? Det är resonemanget jag tar. Om vi säger att jag ska gå där själv, 10. Utebild så att de får se det mer. Det är jag som ska redigera. Ding! Det är mitt, och så kom du in och visade din. Ding! Ja, nu! Tack för att ni tittat på den här episoden. Och glöm inte att kolla på alla andra episoder som finns där ute. Så ses vi i nästa avsnitt. Så toodaloo, nu ska vi hem och sova. Woohoo!